För vi har ju fått fin besök. Ja, du menar Pelle? Ja. Välkommen Pelle. Välkommen. Tack snälla. Ja, tack. Och det är fint därför att du gör maskerna bakom Masked Singer. Och maskerna spelar ju verkligen en huvudroll och applåderas till höger och vänster. Ja. Hur blir man maskmakare? Jag har jobbat inom film och tv i 22 år med design inom film och tv. Och så gjorde jag ett program som heter Labyrint, som är ett barnprogram med Leif André som spelar en Daidalos. Och där finns det stora robotar som är med. Och de är dräkter. Och de har du gjort? Och de har jag designat, ja. Okay. Och de har du vunnit pris för också, va? Ja, det har jag gjort, ja. Fast det var programmet i helhet som blev Emmy-nominerat. Så ja, det var väldigt kul, vi var i New York. Mm. Men okej, okay, och då tänkte jag, han gör bra robotar, då får han göra det här. Mm. Hur mycket tankarbete ligger det bakom varje mask? Du vet ju vilken personen det är. Ja. Utgår du från personen eller masken? Eller? Det börjar med att Eleanor på Fremantle, som är producenten där, och jag sätter oss och bara sätter upp ett tema på alltihopa. Utan att veta personer? Utan att veta personer i det här läget. Utan det är, någonting ska vara glamoröst, någonting ska vara roligt, någonting ska vara lite läskigt. Och så gör vi alla 12 idéer så. Mm. Sen så gör jag blyerskisser, flera stycken, till varje tema. Mm. Och nu börjar castingen komma igång. Så då har vi då, okej, den roliga ska det vara Kalle Moreus. Mm. Ska vi göra honom till den roliga? Och så säger jag, ja, men då kanske vi ska göra fjällkon, till exempel. Mm. Och så jobbar vi så. Och då, ibland får kändisarna också göra input. Som Mona Sahlin nu. Som var kaninen. Som var kaninen, mm, ja. När hon kom och testade den så kände hon att det var lite för gulligt. Mm. Hon vill gärna ha någonting mer. Är det där din skiss? Mm. Mm. Det hände något med ögonen. Ja, precis. Så då la vi till att hon kunde få i mörkret att hennes ögon började lysa rött. Ja. Bara för att skapa någonting som hon tyckte var lite mer edgy. Så det är detaljer i kostymen som också är ledtrådar. Ja. Ja. Men jag undrar, det här är ju inspelat program. Mm. Och det är ju några veckor nu när ni är väldigt få som vet om vilka som döljer sig. Går man inte runt och är rädd att förtjäga sig eller... Nej, jag tycker blir inte pressad det. Pressad från olika håll. Jag vet nu att Kalle Moreus är inte med. exakt. Nej, jag tycker inte det är så svårt, för det har ju varit... Alla program och tv och film har ju det här hemlighetsmakeriet. Och jag menar, jag gjorde ju Robinson för 20 år sedan och då var vi ju bara några få som visste vem som hade vunnit där också. Så det... Nej, jag tycker inte. Inte ens min fru vet vilka som är maskerna, så att det är bara att vara tyst. Mm. Ja, det gör du bra. Men du, den här masken som vi har rent fysiskt här, åkte ut i, var det första eller andra programmet? Jag tror det var första. Ja. Mm. Karusellen. Mm. Hur kom den till? Där gjorde jag en skiss och så visste vi att vi ville ha någonting lite annorlunda och lite läskigt. Det var fint. Men jag ritade lite för läskigt från början. Så det här är faktiskt en om... Jag har tecknat om den här för att den ska vara lite mindre obehaglig, genom en gladare mun och sådär. Hur såg den ut innan då? Jag har inte den här, men det var lite mer onda dockan över den. Men det passade inte till kändisen som var i. Nej. Och sen har jag ett... Och kändisen som var i, det var Anna Lindberg. Precis. Utan det var att hennes liv hade varit en karusell liksom sådär. Och snurrar ju också. Ja. Men många huvuden då? Hur tänkte du där? Eller många ansikten? Det var mest att det skulle vara snyggt från alla håll. Ja, det är det ju också i simhopp i och för sig. Men då kan man ju också luras av de här ledtrådarna. Mm. Att det inte är någon ledtråd. Och så är det med de inslagen också. Där är det ledtrådar som oftast kan passa två personer lika bra. Men det är ju redaktörerna som tar hand om det där. Och jag har ju 8 stycken har jag varit med och byggt där. Så jag har bara ritat det i år. Förra året var jag med och byggde lite mer, men tiden räcker liksom inte. Hur lång tid tar det då att bygga? Men en och en halv månad tar det lätt. Ja. Oj, oj, oj. Mm. Men 8 stycken, du menar en levererar tygerna, en maskerna? I det här fallet så är det Matti och Jossan som har gjort det, som är, jobbar på ett stort filmbyggarbolag som gör mycket scenografi och sånt. Mm. Och då är hon målare och han är konstruktör som har ägnat då
jättelång tid. För att det är så mycket att tänka på. För att det ska gå på sig och det ska gå att sjunga sig. Mm. Och de här gulddetaljerna som är runt är ju inget umtåligt. För dansar man in i någonting så står vi där utan dräkt helt plötsligt. Mm. Så att här kom de på att de kunde smälta smältlim i en jättestor burk och hälla i formar. Så det är gjort av smältlim allt det där. Jaha. För det håller för vad som helst. Jaha. Men kan du se på en person, om du tittar på mig och Steffo, kan du direkt känna så här, Steffo skulle vara en sån här och ja, Sofia en sån? Faktiskt så har det blivit lite så att jag går runt och tittar på folk. Ja, på, och jag hörde att ni pratade om det när jag satt i frukoststund. Ja. Så jag gjorde faktiskt två snabba skisser. Nej! Och jag tycker att Steffo skulle lätt kunna vara en gammal grävling. Gammal grävling? Grävling. Mm. Nej, men kubansk... Det här skulle ju passa dig. Jag kan hålla upp den annars. Det är en kubansk cigarr i munnen och konjakkupa och en dubbelknäpp bläser. Underbart! Skulle det inte vara lite för lätt att gissa då? Ja, kanske. Men det här var väldigt bra. Jättefin. Den här snor vi. Ja, Sofia. Sofia tänkte jag något väldigt pikt litet djur. Ha? Så jag var först inne på... en näbbmus, ja. Sen kolibri, men så blev den ekorre för den är också det här pigga över sig. Fint. Inte bestämt några kläder där än. Det beror på, kanske motorcykelkläder hade varit coolt. Ja, det hade varit coolt. Ja. Det hade inte sagt så mycket om mig i för sig som inte åker motorcykel. Men det kan ju vara en vilseledande ledtråd då. Så de får ni behålla. Det är en attitydval kanske. Ja. Jag tycker näbbmus var inte helt fel. Jag tycker gammal grävling var väldigt kan ni se där? Träffsäkert. Fint. Vad bra du är på att teckna. Ja, otroligt. Och vilka konstverk. Du har någon favoritdräkt då? Kanske du inte kan säga. Ja, det kan vi. Jag gillar Sjöjungfrun jättemycket. Dels för att hon sjunger så bra. Ja. Dels för att jag tyckte att det blev en dräkt som kändes som en egen varelse. Att det inte känns som en kostym riktigt. Utan jag tycker att hon blev... jättefin. Ja. Och strutsriddaren tycker jag blev jätterolig också. Strutsriddaren? Ja, det är jättefina. Går det åt många flaskor vin när ni håller på och spånar i det? Man kan tro det, men faktum är att det är ganska koncentrerat jobb på kammaren. Ja, alltså, Steffo brukar hota med 1000 nålar. Du kanske kan köra det, för jag vill veta vem mjukklassen är. Ja, just det. Du har fått för att det är din kompis. Ja, jag men tror det. Han kommer ju inte svara på det. Nej, det vet jag väl. Men vi kan ju försöka. Ja. Vi när vi gör den inte kameran på, då kör vi 1000 nålar. Tack snälla för att du kom. Jättetrevligt. Ja, superfint.